Halloj! Idag ska jag se en video på hur man kan sätta på olika saker på en zombie. Det är inte jättesvårt. Okej. Saken man behöver är en kista. Och så behöver man... här så sätter man ut den här i. Där man ska göra zombien. Och så går det in på... Först så här ungefär ska du placera dem. I den här. Först inne på sidan. Den här zombien ska ha en helt vanlig pilbåge. Vi ska inte fram till den så här. En pilbåge i alla fall. Och då har det i handen. Sen kommer skorna, diamantsaker ska den ha. Och sen på huvudet kan man sätta in vad som helst. Så jag testar med en glass panel. Okej, men det vi ska göra nu i alla fall är att skapa en zombie. Då ska vi först enchanta de sakerna och då kan man använda ett MCD-filter som heter det heter enchant. Som det enchantar dina saker i en kista och sånt. Okej, då ska jag i alla fall enchanta dem i rätt ordning. Så då går vi över till MC-edit nu. Okej, nu är jag i alla fall inne på MC-edit. Det är typ som ett program där man kan redigera i Minecraft. Som man bara kan klicka runt på den här. Här är texten på handen. Och sen bakom den här, här är kistan. Då klickar vi på den en gång och sen efter. Och så klickar på den här filtret. Och för att kunna få in det här filtret i den så måste du kolla på instruktioner som ska stå i description. Här nere. Okej. Och så går vi in på det som heter enchant. Klicka på det. Och så kan ha de här sakerna. Och vad ska pilbågen ha? Jo, jag tycker att den ska ha flame i level 10. Jag tycker bara filter och så gör vi den så att den kan skjuta hur mycket som helst ungefär. Så där det maxar på 127. Och så klickar vi filter. Då har vi gjort pilbågen. Och så går vi in här. Och där behöver vi inte enchanta, men det som här högst upp i alla fall, eller huvudet, det ska vi sätta in thorns på. Så där, och så filter, enchant, thorns, 127. Man blir väldigt skadad nu, men det gör vi inget. Och så control C. Så kan vi stänga ner. Då är vi tillbaka i Minecraft. Oj. Sådär. En sak som nu. Här har vi handen som är enchantad. Flamex Unbreaking Enchantment. Och skor ingenting som vi inte skulle ha. Och huvudet. Thorns Enchantment. Så det är inte enchantat. Glas i alla fall. Och nu tar vi först handen som vi sätter längst fram. Och sen kommer skorna direkt efter. Byxorna. Magen. Och så sätter vi på en glaspanel. Lägger upp. Öppnar kistan. Då först den, sen... Och då gör vi samma ordning. Så, det här är där vi behöver. Sen går vi tillbaka till...
MCD. Okej, nu är vi inne på MCD igen. Och nu ska vi börja redigera. Okej. Eller vi ska skapa själva sommen. Då klickar vi först. Först ett klick. Vänta lite grann och sen klickar vi igen. För annars öppnar det bara. Kolla vad som är i kistan. Sen klickar vi på filter. Så create. Gear mob. Och så får man välja vad det ska. Jag tycker att det ska vara en zombie. Som är helt vanlig. Och så gör vi bara så här. Filter. Den har där blivit en varelse. Och nu ska vi, om man tycker att det här blir väldigt bra. Okej, men kom ihåg, allting som ni behöver finns i beskrivningen. Det är okej, nu laddar den allting. Och nu ska vi göra en... Ja, nu... Där är in. Och nu är vi tillbaka i Minecraft. Och här har vi våran gubbe. Jag ser han snygg. Lillbågen med flame och sånt. Och om man inte har night vision. Ja, jag ska bara fixa den här. Nu ska jag stänga av night vision. Och då kommer man inte se att det är en chanta. Så ser det ut som det. Vad är det här? Okej, men här har vi de här. Där de håller. Där ser det exakt normalt ut. Den här håller i elden när man rör den så blir man bra. Här har vi våran valpa. Först är den bara jag. Okej, jag ska ge en helt vanlig spånrad nu. Så då går jag över till MC-edit. Nu är vi inne i MC-edit och här, någonstans här, någon av de här på den här är våran varelse. Då går vi in där och markerar. Och så använder vi det smarta pluginet som heter Create Spawners. Vi måste markera in så att man ser den och så går vi in på Create Spawners. Okej, så. Då har vi klivit precis en dag. Så, då har det kommit en spawner här. Som spawnar just den varelsen vi vill ha. Då har vi kort lite control. Save. Och så kan man bara quitta. Och så då klickar man control och eller ja, Alt F4. Alt